Det är bjud. Ja, är det här typ en nattklubb eller? Mm, det heter nattklubb. Nightclub. Ja, jag skojar bara. Jag visste du skulle göra så, men jag visste inte du kom upp där. Fy fan vad god. Jävlar vilken Uno reverse det där var. Det där var bland det sjukaste jag sett. Vilket jävla, vilken jävla play.